Tävlande redo. Tidtagaren redo. Då säger vi, klara, färdiga, kör! Kvalificerad, så vi behöver inte ta någon tid. Och frågan är väl om man nu har varit med sen ungefär Gustav Vasas tid. Det är ganska fascinerande att inte förstå vilken sida om fräcken man sågar på. Men Ola har ju chansen än att göra samma fadäs. Så att den är inte avgjort. Men det är klart.